Om ungefär en halvtimme, 22.15, blir det nattbio här i TV2. Det är Fördömda, om spel och intriger i en förmögen familj i Hitlers Tyskland. Men först ska vi sätta snurr på kullagret igen, där en glad publik som vanligt finns på plats i studion. Det är den där killen Surbryggen. Hon är med fart på det. Pirmin Surbryggen. Pirmäng. Va? Pirmäng Surbryggen, det är franskt uttal. Han kommer från franska Schweiz. Pirmäng. Om han ställer upp i Vasaloppet skulle han ju vinna hur enkelt som helst. Nu, den där som orkar åka i 2 minuter. Vasaloppet var det i 5-6 timmar. Ja, men om Vasaloppet gick i nedförsbacke då? Henrik. Ja, jag vet. Ja, otroligt. Du är så dum så du skulle inte få ställa upp i Vasaloppet. Jag har redan varit i Nora en gång. Kära mamma och jag, vi var där när vi åkte i Sälen. Ja, då kanske du lade märke till att Vasaloppet är 9 mile. Och Surbryggen skulle få vara glad om han kom på 1000:e plats. Ja, nu skulle han köra kapp i andra åket. Har ni något kul på lager? Ja då. Min brorsa brukade bita på naglarna. Nu har jag botat honom från det. Alltså, hur gjorde du då? Jag drog ut dem. Naglarna? Nej, tänderna. Så här års brukar risen bli svag. Tänk alltså på att hälla i mera kröken i groggen, så att du får den så stark som du brukar. Ärade församlade, vi har samlats här idag för att sammanviga denna man och denna kvinna i det heliga äktenskapet. Äktenskapet är ett heligt stånd och bör icke ingås på ett nonchalant sätt, lite hur som helst. Utan tänk er noga för innan ni vidtager detta drastiska steg. Detta heliga stånd bör betraktas som en förening mellan tvädde människor som valt att leva samman. Och denna förening ska icke upplösas. Tager du Bo August Göran Högerblom denna kvinna till din äkta baka, att älska henne i död och lust tills döden skiljer er åt? Ja. Patricia Veronica Trissan Slavhammar, Tager du denna Bo Göran August Högerblom till din äkta bake? Ja. Att älska honom med död och lust tills dess döden skiljer er åt. Ja. Jag Bo Göran August Högerblom. Jag Bo Göran August Blom. Höger den.
Patricia Veronica Trissans Lövhammar. Tag denna Patricia Veronica Trissans Lövhammar. Till min äkta maka. Till min maka. Att älska henne i död och lust tills dess döden skiljer er. Och Elif! Ja. All den stund Bo August Göran Högerblom och Patricia Veronica Trissans Lövhammar har avlagt äktenskapslöftet och vigt samman, förklarar jag här nu för äkta maka. Nej! Kyss nu bruden. Ja, men jag har ju inte gett henne. Ja, kyss nu bruden, alla. Jag vet inte vad jag gör, alla. Krångla nu inte, Bosse. Nej! Förlåt, jag var tvungen att köra med kortversionen av vigseln, men jag minns nu, min snua. Nej! Men om jag nu inte har fått hela ceremonin så kan man ju inte giltigt förklara giftermålet. Ja, det får du komma tillbaka om en månad så ska vi avsluta det hela. Men hur gör vi med smekmånaden då och giftermålet, allt detta? Ja, kör hårt bara så kanske det kan hjälpa dig. Hej! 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 Yes! All right, kids, vi tar en break på en kvart. Kan du hälla upp en fika åt mig, va? Var det någon som såg den här tv-pjäsen igår? Ja, en sån där kallad modern historia. Trams var det. Nej, men i sådana där pjäser så upprepar de också allting de säger hela tiden. De bara upprepar allting de säger hela tiden. Nutidsdramatik, det är löjligt. Tror folk att man upprepar allting i verkliga livet? Jag bara frågar, alltså, tror folk att man upprepar allting man säger i verkliga livet? Alltså, jag bara frågar. Om igen. Ja, precis. Om igen. Alltså, vet ni, en sån där pjäs har jag hört folk upprepa samma sak. Tre gånger upprepar de samma sak. De upprepar samma sak tre gånger. Jag menar, ingen ska försöka inbilla mig att sånt händer i verkliga livet. Så tröttsamma upprepningar. Nutid. Det ska kallas för underhåll. Rasten är över. Vi måste ta om det igen. Ja, vi tar om det. Ska vi ta om? Om igen! Hej igen! Idag ska den bedårande babydoll Karlsson visa en av sina fantastiska imitationer. Mina damer och herrar, Henrik S. Järrel! Här kommer de norske soldater med röven full av tomater. Här kommer norrmännens koner med röven full av meloner. Du kanske också har ett piano som behöver stämmas. Vänd dig då till juridiska fakulteten Stockholms universitet. Där stämmer de allt som rör sig. Här kommer den. Ska vi ta den historien då? Ja, vi tar den. Ja, det var den gutten som gick på... Nej, det var inte den. Nej, han gick inte på någon. Jag spörde dig alltså, har dere varit på tur? Ja, jag har varit på tur, men jag bröt benet. Det kallar jag inte tur, det kallar jag otur. Morgon. God afton. Det har kommit till televisionens kännedom att det efter alla dessa år fortfarande finns tittare som sitter och stirrar på en gammalmodig svartvit televisionsmottagare. Till alla dessa vill jag bara säga. Ni vet inte vad ni går miste om. Bredvid mig här har jag en färg-tv. Och nu skulle jag vilja visa er som bara har svartvit mottagare några smakprov på hur det kan se ut med färg. På söndagarna har vi ju en utsändning av de stora klassiska romanerna i nytryck i lättläst och trevlig stil. Så här ser de ut i färg. Boken följs av Efternoter, den amerikanska serien där vi takt för takt får tränga in i de stora klassiska verken. Ni ser vilken skillnad det blir med färg. Har ni någonsin sett maken till Beethoven? Underhållning då? Ja,
Tyvärr kommer vi ändå inte lyckas visa hela den tyska underhållningsserien Heimat i färg. God dag. God dag. Jag undrar om ni har något gift. Gift att döda med. Ja, det kan vara... Det är råttor alltså. Råttor menar jag. Gift att döda råttor med. Det kan vara vad som helst, stryknin kanske. Ja, stryknin tror jag är lite väl drastiskt. Ja, det ska vara för min man. Att döda råttorna med alltså. Ja, min man alltså. Det är han som ska döda råttorna. Med giftet. Jaha, ja, jag tror jag förstår, men då tror jag tror inte det ska vara stryknin i alla fall. Ja, nu är det alltså en väldigt stora råttor, ungefär så här stora i ridstövlar. Ja, alltså jag menar när de står upp, då är de ruggigt stora, se. Jaha, men ja. Då, jag tror jag vet vad ni behöver, alltså det är helt enkelt råttgift. Ja, det låter ju alldeles utmärkt, så det är bra det här då. Riktigt effektivt sådär. Ja, visst, det är starkt och bra. Ja, då är det bara en sak jag undrar, alltså det är ren nyfikenhet nu, jag undrar så här om... Sånt här råttgift, skulle det kunna ta koll på en människa? Jag tänker man låter det ligga fram och min man då, han är där och får det liksom på smörgåsen. Ja visst, det är mycket starkt det här. Ja kära någon då, ja det var ju hemskt. Då var det en sak till, skulle råttorna kunna känna smaken om de fick det i kaffet? Ja, alltså förstår ni, vi har då en jättestor säck. Med kaffe nere i källaren va? Ja. Och då springer råttorna fram där och gnager och knaprar på den där. Ja. Och då undrar jag, min man och jag, alltså vi undrar då bara om vi nu tar det här råttgiftet va? Ja. Och så häller vi ner det i kaffet. Ja. Då undrar jag om min man, om råttorna verkligen skulle få det i sig då med lite socker till exempel. Ja, tyvärr så har vi ingen som helst gift kvar nu. Allt råttgift är slut. Och det... Ja, det är bara det att jag har ett enormt stort ogräs här hemma i trädgården som jag skulle vilja mörda och ta död på. Och då undrar om ni har någonting bara som ni skulle kunna känna i en kaffefärgad vattenkanna? Nej, vi har tyvärr ingenting kvar utav den sorten. Ja, jag skulle ju inte alls ha behövt göra det här. Om bara råttan ville gå med på skilsmässan så... Har ni något kul på lager? Ja, det var den här kavallerisoldaten som var genomborrad av spjut och tomahawker i skallen och allt möjligt. Så kom översten fram och frågade, skrattar ni? Bara när det är runt. Du, det här med Hellas komet va? Hailes komet. Va? Det heter Hailes komet, vad är det med den? Nej, det var inget. Men blev du sur nu? Varför att jag rättade ett felaktiga uttal, det är väl ingenting att bli sur för. Ja, i alla fall den här kometen va? Det står rätt mycket om den nu för tiden i tidningarna. Vad är egentligen en komet? En komet? Ja. Det är en liten planet som har slitit sig. Som är på turné skulle man kunna säga. En liten planet, den är inte större än månen. Månen? Ja, du, kommer du ihåg när vi var på Platinariet i London med kära mamma? Då såg vi en komet, det var Hailes komet. Det här med kometer så, det påminner rätt mycket om science fiction va? Så här med rymdskepp och ET och hela den där balletten. Ja, vad vet du om science fiction? Har du läst om science fiction? Ja. Science fiction, det heter så, det är nämligen franskt uttal. Le chat. Oh, le chat. Ja, och katten. Ja, det är ett franskt uttryck. Torvald. Ja, Henrietta. Torvald, älskar du mig? Vilken dum fråga. Det är klart jag älskar dig. Hur mycket då? Av hela mitt hjärta älskar du Henrietta. Hur mycket det är då? Ja. Hur mycket är det? Ja, det är mer än ord kan uttrycka. Ja, men kvantitativt, älskling. Hur mycket är det? Är det så här mycket? Eller är det så här mycket? Eller är det så här mycket? Jag älskar det bara. Man kan inte mäta sånt. Man kan inte säga att man älskar någon så och så mycket. Eller sätta någon siffra på det. Om man älskar någon så gör man det så mycket man orkar. Det är hela saken. Men kärleken mellan människor kan växa. Ja. Och därför måste det också vara möjligt att mäta den. Alltså man måste ju kunna slå upp en tabell och se efter att så och så mycket har den vuxit. Ja, okej. Jag älskar dig väldigt mycket. Inte särskilt exakt.
Det är så jävla svårt att mäta sånt där. Alltså, man kan inte mäta sånt där i meter eller i liter. Alltså, det finns ingen erkänd måttstock för kärlek. Man kan inte komma in i en affär och säga att god dag, jag ska be få 1 kilo kärlek av en svenska prima kvalitet. Ja, men jag vill ju bara veta på ett ungefär. Ja, okej då. Jag älskar dig 10 meter. Vad menar du med det? Ja, det var du som bad mig att jag skulle mäta det och då gjorde jag det. Jag älskar dig 10 meter. Det låter inte särskilt mycket. Nej, jag vet det. Det gör inte det, men man kan inte mäta sånt. Det är väl inte mitt fel heller? Va? Jo, det tycker du. Du tycker att det är mitt fel. Du ger mig hela skulden. Men jag ger inte dig hela skulden heller. Jo, du säger att alltihopa är mitt fel. Men snälla vän, jag älskar ju dig. Kan man inte låta det vara nog? Okej då, bara du älskar mig. Ja, det är klart att jag älskar dig. För jag älskar ju dig. Ja, jag vet att du älskar mig. Jag älskar dig väldigt mycket. Mm, jag älskar dig väldigt, väldigt mycket. Jag älskar dig väldigt, väldigt, väldigt mycket. Jag älskar dig väldigt, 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 väldigt mycket, mycket. Jag älskar dig 20 minuter. 20 minuter? Då ses vi hemma hos mig. Kom inte för sent. Hej då. Det kallar jag för kärlek. Här kommer din norske soldater med röven full av tomater. Här kommer din soldaterna skåner med röven full av meloner. Ja, det var den gutten han gick på, den var heten den stora gatan där. Jag syns det må heta Karl Johan. Karl Johan, ja. Och så gick han in på sån apotek och spörte då, har dere samarin? Ja, så sa expediten, ja vi har samarin här som där. Ja, det är helt okej. Men alltså var det så den unge man som gick på den stora gatan där, vad heter den? Nej, jag må tänka. Ja, det må tänka lite. Karl Johan. Karl Johan. Och så gick han in på sån där konditori. Ja. Ja, så spörte han då, har dere såna där massariner? Ja, så sa expediten, ja vi har väldigt massariner. Ja. Och här kommer din norske soldat. Ja, det ska vara det. Här kommer din norske soldat med röven full av tomater. Här kommer soldaternas kone med röven full av meloner. Ja, men. Hej allihop. Ni känner väl igen min buktalardocka Lennart? Vinka åt publiken, Lennart. I kväll ska Lennart och jag göra något väldigt svårt. Lennart ska prata så att det ser ut som det är jag som pratar. Mina damer och herrar, får jag be om största möjliga tystnad. Min fru är så ful så när hon går på Skansen får hon köpa 2 biljetter. En för att komma in och en för att komma ut. Men tack Lennart, han är ju fantastisk. Tillilu. Ja, här ligger du och hoppas jag. Jaha, hur mår vi idag då? Vet doktorn vad det är för fel på mig eller? Usch ja, ja jag fruktar att jag vet det. Säg bara, säg vad är det då? Ja, det är i grund och botten kan jag säga här att är du inte riktigt frisk? Ja, det vet jag väl, men har doktorn ställt någon diagnos? Ställt någon vadå för något? Diagnos. Diagnos. Det låter ju faktiskt riktigt bekant det där. Diagnos, vad är det för något? Vad det är för något? Nej, jag frågar först. Vad är det nu? Ska du svara? Ja, men för 100 gubbar vet doktorn om du överhuvudtaget är något fel på mig. Mm, du ligger på sjukhus. Du skulle inte ligga här om det inte var något fel på dig. Ja, men vad är det som är fel? Vad är det för en liten detalj på mig som inte är som den ska? Jaså det? Ja. Ja, hur ska jag uttrycka mig? Det är den där, tingesten du har inne i kroppen. Vad då för tingest? Ja, du vet den där läbbiga grejen du har inne i kroppen. Ja. Lever? Nej, den där andra. Blindtarmen? Nej, lite högre upp. Alltså... Vad kan man tänka då? Bukspottkörteln? Nej, men det låter ganska likt. Låter som bukspottkörtel. Ja, alltså, okej. Det är den här grejen som pumpar omkring allt det där klibbiga, kladdiga, det där kletiga inuti kroppen. Alltså, det låter ungefär så här, va? Bum, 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 bum. Någonting.
Hjärtat. Det... Ja, exakt. Hjärtat. Ja, men hjärta, det låter väl inte som bukspottskörteln. Ditt hjärta gör det. Men vi får se mer när vi sprättar upp låret och tar oss en titt här inne i det hela. Sprättar upp låret, men varför i hela fridens namn då? Nej, men vi måste ju ta oss en titt på det där boom. På hjärtat? Ja, visst. Ja, men jag har inte hjärtat i benet heller. Inte det? Nej, men det sitter ju här uppe. Ja, vad heter den biten då? Det är ju bröstkorgen. Ja, du hör ju själv. Bröstkorg. Lår. Va? Det låter ju nästan likadant. Det är inte ingen stor skillnad. Och egentligen alltihop, det hänger ju ihop i alla fall. Ingen stor skillnad. Här kan jag ju ligga och lida av en fruktansvärd sjukdom och doktorn vet inte vad doktorn talar om. Jo, men det är klart jag vet vad jag talar om. Jag är ju en sån här... Idiot. Nej, jag är... Vad heter det sån här med vit rock och sån här grejer? Läkare heter det. Ja, läkare, ja. Detta är inget allvarligt. Det är ingenting farligt alls. Och vad är det som inte är allvarligt? Ja, alltså, huvudsaken är att du inte blir så här liksom... Och titta, det är inte ens det, vet ju doktor. Jo, visst, du får inte bli så här liksom... Upprörd heter det. Ja, exakt, upprörd får du inte bli, för då kan det liksom bli... Det är ju inte klokt, det är ju fullständigt hopplöst. Du får inte bli upprörd, för att i så fall kan det sluta, du vet det här... Bum, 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 du vet, sluta liksom, så att det liksom bara helt plötsligt bara... Ja, exakt. Precis så. Yes. När du går på restaurang så ska du säga skaldjurskräpe. Därför att om du säger kräldjursskrap så får du in någonting helt annat. Även om det låter roligare. Tänk på det. Juhu! Har ni något kul på lager? Ja, det var Osborn som gick hem till Ada och hade något ledsamt att berätta. Yes. Karl är död, Ada. Yes. Han drunknade i stora ölbassängen på preppens. Ja, stackaren. Var det väldigt plågsamt? Ja, det tror jag inte. Han var uppe och pinka två gånger. Det är gjort. Nej, har fem att kaffe? Nej. Det har jag inte. Se så för kaffet, ta din femman. Nej, var snäll och gå nu. Men det är bara en liten femman. Aldrig i livet, försvinn. Men ta hit femman. Du är en ful och äcklig liten gubbe, nu ska du bara försvinna härifrån. Du? Men till du ger mig en femma så klär jag mig naken. Ja. Jag tar av mig kläderna. Eller också ger du mig en femma. Enklare än så kan det väl inte bli? Kom aldrig på fråga. Åker och åka. Jag tänker ge en femma. Du, en femma det är nämligen billigt. För jag brukar ta 7,50. Alltså, ja. Jag får börja stiga. Ja, visst. Titta. Åker slipsen, mina damer och herrar. Det här är pinsamt. Ja, visst är det. Titta, där åkte västen. Sluta. Men snälla människa. Den här mannen har ingenting med mig att göra. Han är inte i mitt sällskap. Det här är faktiskt min bror. Säg inte så. Titta, det är min bror, mina damer och herrar. Och nu tänker jag ta av mig kläderna. Sluta nu då. Ja, men en femma. Tänk att så här billigt kommer du inte undan. Därför att vi är nu uppe i den fatala summan av 39,90. Ja, Jag har inte mer pengar. Nej, då åker byxorna. Men sluta. Mina damer och herrar, titta nu åker byxorna. Tar du check? Check? Du, jag känner ju inte det, jag har aldrig sett det förr. Men var lite hygglig. Ja, men har du legitimation? Jag är löjligt ju. Ja, visst är det. Titta nu, mina damer och herrar. Den här mannens bror tänker ta av sig byxorna. Fan, du är inte klok. Nej, just det. Och nu åker byxorna. Men det är allt jag har. Ja, men det där täcker inte ens en gång mina omkostnader. Mina damer och herrar. Den här mannens bror tänker ta av sig byxorna. Titta, mina damer och herrar. Byxorna åker. Får vi be om en liten trumvirvel? Det är ändå så att ni genast försvinner härifrån. Så tänker jag klä av mig naken. Vad sa du? Jag ska ge dig av din egen medicin. Jag är en frisam människa.
Men där jag blir retad, då är jag inte god att ta sig. Sluta nu. Vad är det här? Det där, sluta nu, det här är ju löjligt. Ja, det här pallar du inte, va? Det är inte det, det är bara... Jag är hans bror och nu tänker jag klä av mig naken. Men var inte löjlig. Ja, du blir rädd, va? Okej, om det är på det viset du vill ha det. På det viset är det. Ja, då så. Men du ska inte driva mig för långt. Det är bara varningar. Jag får driva dig mycket långt. Du, då ska du få smaka på din egen medicin. Av med kalsongerna då. Av med kalsongerna. Du, jag låter dig dra först. Du, driv mig inte för långt. Jag kommer driva dig mycket långt. Okej. Då åker kalsongerna. Hur var det här då? Lite svårt att förklara. Den här mannen här kom plötsligen... Ja. Det är ingenting att tala om, men det ska med till stationen. Nej, jag har inte gjort någonting. Jag vägrar. Jag har ju sett det hela tiden. Försök inte här nu. Kommer ni med frivilligt? Nej. Jag frågar bara en enda gång till. Kommer ni med frivilligt? Nej! Okej. Då åker byxorna av. Nej! Alltid när vi är ute med båten så klagar min man. Varför kan vi inte komma så där tid och ha det lika mysigt och skönt som alla andra? Jag vet inte, säger jag då. Sen kommer vi på det. Flytvästarna! Ja, här kommer den. Ja, det tar vi den där. Vi tar den, det är historien då. Ja. Jag var liksom, då jag fram och så kom det runt, alltså ner på berget och så kom den runt igen. Så kom den hela den vidden, alltså kom fram på den stråven etter telefonen. Och där har jag sån runt och dessutom kom den, alltså icke helt sånn, det är runt på det da. Ja, och sen kom löne mat till vinden och kom på tonen i den sannet. Ja, och det ja, så sen, det inte, jag håller av det sen. Kom in. Kom in. Får vi komma in? Ja, visst. Varsågoda. Bägge två här och stig in här. Varsågoda och slå er ner. Får vi slå oss ner? Ja, visst. Varsågod och slå ner. Jaha. Och vad kan jag hjälpa härskapet med då? Hjälp oss med. Ja, jag är ju äktenskapsrådgivare. Folk brukar ju komma till mig med sina problem för att få hjälp. Men jag kan ju inte göra något för ni har talat om för mig era äktenskapsproblem. Jag är ju ingen tankeläsare heller. När kommer han då? Det kommer ingen tankeläsare. Kommer det någon fiskhandlare eller missionär? Nej. Det är bra för då slipper vi bli avbrutna. Ja. Ja, skulle ni kunna berätta för mig om era problem då? Nej. Varför inte det då? Nej, för att de är utav så privat natur så det går inte. Vad har ni för råd att ge oss? Ja, jag kan ju faktiskt inte ge några råd om inte ni talar om för mig om era äktenskapsproblem. Jag vet att det kan vara svårt att tala om sånt här, men försök att se mig som en gammal god vän. Ja, det är en bra idé. Mm. Viola. Ja, Viola. En gammal god vän. Jaha. Vad har ni för råd att ge oss nu då? Ja, mitt råd är att ni talar om för mig om era problem. Ja, men det kan vi inte medan ni är närvarande. Vad föreslår ni att vi gör då? Att ni går ut ur rummet. Om jag går ut ur rummet så kan jag inte höra vad ni säger. Då går vi ut ur rummet. Ja, då kan jag i alla fall inte höra vad ni säger. Går vi ut ur rummet alla tre? Ja, men är det inte bättre då att vi stannar kvar här då? Ja, det är en bra idé. Tack. Men då måste ni blunda. Va? Blunda? Ja. Skulle det hjälpa? Skulle det, ja. All right då. Blundar ni nu? Ja. Det gör jag. Blundar ni riktigt ordentligt? Ja. Inte kika? Nej. Då kan ni säga bu. Hur sa? Säg bu.
Jaha. Bu. Polisambulans! Två åldringar blir hänsynslöst misshandlade! Kom inte nära, förbaskade sextåring! Res tillbaka till Norrköping som ni kommer ifrån! Komma hit och ta våra jobb! Och våldta gamla kvinnor! Jag försöker bara hjälpa er, men man kan ju inte samarbeta med er! Det behöver vi inte heller, och ni ska inte komma hit i oss order, kom det ihåg! Nej, visa lite respekt för folk som är äldre än ni! Just det! Jag är 93 år! Och jag är 65, vi är 158 tillsammans! Ha den äran då! Hur gammal är ni själv? Va? Jag är 36. När jag var i den åldern var jag redan 42. Ja, det var! Ja, det var jag! Jag tycker ni ska gå till långvården och tortera pensionärerna där! Har inte jag tid med här? Jag kan... Har inte tid tills dagens och vem tror ni att ni är egentligen? Ja, vem tror ni att ni är egentligen? Ja! Jag tror att jag heter Viola och att jag kan flyga i mörkret. Och jag vet ett ställe där elefanterna bara kostar 30 öre. Skrik inte åt dem. Det är typiskt dagens ungdom. De har inte tid för oss gamla. Vet du vad? Nu tycker jag att vi går upp på femte våningen och skrämmer slag på advokaten där uppe också. Titta alldeles för mycket på tv. Ja, med djurprogram, det tycker jag. Alltså, jag tror inte du tyckte om djur. Åh, ostron. Ostron, vad menar du? Jag tycker om ostron. Ja, räcker inte heller så dumt. Visst tycker jag om djur, alltså. Har sadel. Redan kartajt. Ja, de har sadel.